Alpha Tower Novlair Tree 537 ready for departure to the north at runway 30. Novlair Tree 537 cleared for takeoff runway 30 north, departure approved. Cleared for takeoff runway 30 Novlair Tree 537. Dagens flygning kommer bli en kortare flygning från Bromma flygplats i Stockholm med medlemmar av 37:e stridsflygsdivisionen i baksätet upp till före detta Söderhamn uppe i Gävle, där vi ska förhoppningsvis få se våra passagerare flyga i Viggen och Draken simulatorer. Så vi är snart redo att flyga så fort som vi har taxat ut på startbanan. Vi har all information här. Vi flyger med live settings, vilket innebär att vi har precis samma väder som i riktiga förutsättningarna där jag flyger just nu. Och vi verkar stå åt rätt håll. Vi ska bara fixa track IR. Och lite mer inzoomning får det bli. Och yes, parkeringsbroms är ikopplad. Solen håller på att gå ner. Vi får trippelkolla så att allting stämmer. Och eftersom allting stämmer så blir det takeoff. Kan inte se någonting där bakom i kabinen, men det verkar som att allting där är lugnt än så länge i alla fall. Det verkar som att vi har ett plan på väg in och landa precis bakom oss, så att det lika bra att vi är på väg bort från Bromma. Landningsställ fälls upp. Och vi påbörjar en kontrollerad sväng ut över Spånga ungefär, för att hamna rätt på vår kurs. Vi fixar motorerna så att vi inte längre har dem på allra högsta. Klaffarna kopplade vi dessutom ur så att vi... Det är första gången jag flyger med just den här flygplanstypen, så det kommer bli lite falska starter. Vi har Kista där borta till höger om planet. Och vi passerar precis över för detta F8 Barkarby som borde finnas här nere någonstans. Vi ska titta lite på kartan och ja, vi befinner oss just nu över Barkarby ungefär vid stationen. Och för detta fältet har ni där framme tillsammans med Hästaklack Airsoftbana precis vid planets nuvarande nos. Då är det alltså Spånga. Vi har där nere. Jag tar det här från minnet så ni får ursäkta. Sen så har vi Barkarby där nere. Och där har vi också ett annat flygplan som verkar vara väldigt suget på att gå in för landning på just. Flygledaren är lite sur på Novel Air 3537. Så vi bekräftar att vi har hört vad de har sagt. Och vi kontaktar Malmö sen. Vi justerar också så att vi kommer tillbaka in på vår kurs. Just den saken är alltid lite halvknepig sådär. Men eftersom vi ändå inte ska flyga speciellt långt så är det ändå av vikt att vi håller oss till kursen.
Det kan också vara en idé att vi tar en titt på vår trim så att vi inte flyger allt för sådär. Ja. Nu borde vi flyga någorlunda stabilt i alla fall. Jag tycker mig se Arlanda där borta. Men vi kommer förhoppningsvis inte att besvära Arlandas flygtrafik allt för mycket. Verkar som vi fortfarande behöver arbeta lite på nostrimmen. För just nu så ligger planet stegra sig lite väl mycket. Vi kommer också att se till att nu när vi passerar vår brytpunkt att svänga allt jämnt sakta in på rätt kurs mot Gävle. Och precis när vi har det så kör vi bara rakt fram. Och resten blir lite avslappnad sightseeing på vägen upp om allting går som det skall, vilket det inte finns några större garantier för, bör jag väl kanske säga. Men vi flyger på en rätt okej höjd skulle jag vilja säga, säger jag som inte är pilot på något sätt och vis. Jag tror det är Rosersberg vi har där borta faktiskt. Jag är osäker, jag tror inte det. Det kan nog vara Märsta snarare än Rosersberg. Ja, nu när jag tänker på det så är det nog antagligen Märsta med tanke på närheten till Arlanda. Men vi ska också kolla om... Hello Center, Novelair 3537 is type Beechcraft King Air 7 miles north of Echo Sierra Kilo Alpha 3000 feet. Request clearance to transition Charlie airspace. Sådär, då har vi sett till att vi har tillstånd att flyga så här nära Arlanda och att Arlanda vet vad vi håller på med. Så inte Arlanda tror att vi är en arrival som de behöver hålla koll på. Med tanke på att vi precis ligger nära en av banorna så hade det väl inte varit allt för främmande för dem att tro just det. Det vore faktiskt kul att försöka få syn på Uppsala på vägen upp. Men jag är inte helt övertygad om att jag kan hitta dit, om jag ska vara helt ärlig. Så jag gör vad jag alltid gör i såna här situationer. Jag slår på Google Maps i bakgrunden. Så att jag helt enkelt via Google Maps kan försöka få någon slags semblance om vart jag är någonstans. Och det brukar jag ha varit hyfsad bra med. Faktum är att om jag tolkar det här rätt så borde sjön som ligger här framme vara Eklon. Och då kommer vi in precis över Uppsala. Utan att vi behöver ändra någon kurs alls. Så vi får helt enkelt ta en titt. Här nere, ja det där ser definitivt ut som Uppsala om man jämför med kartan. Så det blir, ja, jag skulle nästan säga att med tanke på hur allting ser ut så är det där nog Uppsala, ja. Det kan vara så att vi tar en extra vända över denna förort till Stockholm. Jag råkade kalla Södertälje stad för sin egen stad tidigare och kommunalrådet i Södertälje blev lite upprörd över det. Nej, han blev upprörd över att SL kallade Södertälje en förort. Men det går pendeltåg dit och med stockholmsk syn på allt. Så eftersom det går pendeltåg upp till Uppsala, visserligen värdelösa pendeltåg, alla som kan någonting om att åka till Uppsala, de åker SJs Uppsala pendel istället.
I alla fall om man åker från Stockholm. Finns ingen poäng med att åka pendeltåg till Uppsala. Nu när jag har raljerat om den saken i vad då är 2-3 minuter, så kommer vi in över universitetsstaden Linnés stad och alla de andra namn som staden bär. Det är i alla fall från här höjden en rätt okej återgivning, skulle jag vilja säga. Säger jag som bara varit i Uppsala 5-6 gånger och ingalunda har sett staden från luften. Jag tror vi har stationen där nere faktiskt. Och det kommer bli intressant. Jag önskar faktiskt att just tågspår motsvarande var lite bättre gestaltat. Därför att i Sverige så är det oftast en bra idé att bara följa spåren. Och det var inte stationen, det var floden. Nej, vi ska... Okej, det blir en handoff till Tierp approach. Men vi är inte på väg till Tierp. Där borta hade vi stationen, ja. Och då följer vi faktiskt järnvägen precis under oss. Jag undrar om äventyrsbadet som ligger där någonstans finns kvar. Ja, det ligger långt bakom oss nu, kommer jag på. Det ligger inom gångavstånd från stationen. Men ja, det var alltså Uppsala. Så det var faktiskt fascinerande att se just den stan från luften. Jag var väldigt mycket i Uppsala när jag var medlem i Piratpartiet. Och vi har fullständigt strövat från kursen. Vår sightseeing för medlemmarna ur 37 här har fått ta överhanden. Så det kanske inte är så konstigt att de ropade in oss på Tierp approach istället. Men just nu så vill jag inte snacka med Tierp approach. Såvida inte Tierp approach anser att de behöver snacka med mig. Så vi kommer helt enkelt att justera kursen tillbaka på brytpunkten. Och sen så upp mot Gävle och Söderhamn. Inte långt kvar nu. Jag tycker faktiskt om det här planet. Lättfluget, lagom stort och två motorer. Faktiskt en helt okej kära. Visserligen lite olik de plan jag brukar föredra eller har föredragit hittills i Flight Simulator, men... Vi drar ner på frotten lite, tänkte jag säga. Vi ska försöka lösa det här problemet nu. Jag tycker det är lite roligt att vi fick en overspeed-varning samtidigt som vi försöker dra ner på motoreffekten. Det var kanske inte riktigt vad jag hade väntat mig. Intressant nog så när det här planet flyger för fort så blir det också mindre responsivt. Vet inte riktigt vad det beror på, men vi går in mot brytpunkten och så återtar vi den höjd vi har förlorat över dessa skogar. Och sen så trimmar vi om planet.
Okej, det verkar inte vara de som har satt sig i de främsta raderna i alla fall. Kanske de inte vill störa piloten helt enkelt. Då återtar vi lite höjd helt enkelt och snackar med ATC om vi... Egentligen så borde vi snacka med... Vi kan väl snacka med 10 approach och se vad de vill säga. Tier approach Novelair tree 537 1500 feet. Novelair tree 537 tier approach continue as planned. Altimeter 29er decimal 92. Uppfattat altimeter 2992. Och flygplatsen vi vill landa på finns faktiskt inte med här. Så vi är Gävle Sandviken där. Ja, vi behöver inte välja en runway riktigt än, utan det kan vi göra när vi börjar närma oss och faktiskt har en aning om hur det ser ut på flygplatsen. Det här är så jäkla snyggt alltså. Om vi vill se hur långt vi har kvar så finns det alltid VFR-kartan. Då stänger vi bara av GPS-tracking. Och inser att vi har flugit ungefär 2/3 av sträckan. Tanken är dock att vi ska försöka ta oss in och även ta en titt på Gävle innan vi flyger resten, eller innan vi landar. Så att det kommer bli fascinerande om inte annat. Nej, jag har inte sett elefanterna i Afrika. Jag har för det mesta hållit mig till Sverige faktiskt. Så att det kommer bli intressant. Vi justerar kurs. Jo, alltså, jag har ju egentligen inget schema då jag streamar. Det enda som finns att gå efter när jag streamar, det är antingen om man ser på Discord eller så är det för att det är typ 37:e aktiviteter. Så det är väl de två aspekterna. För alltså, jag är inte en sån som någonsin tror att jag kan hålla mig till att hålla ett schema när jag streamar. Det skulle bara kännas forcerat. Jag behöver vara i rätt stämning för att kunna streama ordentligt, men det är rätt lätt att vara i rätt stämning när man ser någonting så här jävla fint alltså. Men det här är mysigt. Det finns inget bättre ord för det. Det här är fan i mig mysigt. Flyger över solnedgång i ett litet plan och man flyger bara för att det är trevligt och för att se saker. Alltså, säga vad man vill om DCS, men DCS har inte mysflygning på samma sätt. Mysflygning i DCS, det är avreagering. Och sen så blir man sur i alla fall för att AI fuskar. Men det är en annan sak. Jag har fortfarande inte riktigt trimmat in det här planet ordentligt, men vi har i alla fall inte kraschat än så länge. Lite sjunkande känsla hos
somliga av de som flyger med oss kanske, men ingenting värre än så. Jag vet faktiskt inte vad de här sjöarna heter. Jag ska försöka kolla upp om på min Google här om... nu råkade jag bläddra upp ända till Sundsvall. Jag tror att vi har hamnat vid sjön utanför Söderfors. Om jag inte är helt bäng ute. Det är möjligt att jag är. Men... sjön, jo då, om man följer rak kurs så finns en stor sjö, men dess namn finns inte med. Bara, liksom bara själva Söderfors. Söderfors är känt bland airsofter av annan anledning. Jaha, nu håller vi på och sjunker igen. Jag kanske borde hålla mer koll på min flygning snarare än vart vi är någonstans. Men om vi befinner oss nära Söderfors så skulle jag säga att vi är rätt nära. Det är oklart alltså vad den där sjön heter. Vi ska försöka hitta Söderhamn på... Vi ska också skaffa lite mer motorstyrka och så ska vi stiga lite så vi ser allting från lite mera höjd när vi väl kommer fram. Jag vet faktiskt inte om flygplatsen vi är på väg till är Söderfors eller Söderhamn. Jag ska dubbelkolla den saken faktiskt. Just nu verkar det nämligen som att vi är på väg åt ett helt annat håll. Söderhamn verkar ligga ovanför allting, medan Gävle flygplats... Ja, tydligen så har vi matat in Gävle flygplats och inte före detta Söderhamn då. Så det var ett misstag. Då försöker vi istället att svänga ut mot Gävle. Så kollar vi helt enkelt under tiden om Söderhamn faktiskt finns i listan här. Och då gäller det ju för sig att vi ska ta reda på vad för slags... Då ska den ligga här uppe någonstans. Men jag ser Esum på listan. Vi kan kolla vad det är för flygplats. Esum är Mohed. Söderhamn Mohed. Men verkar inte vara det vi letar efter. Så vi får helt enkelt... göra så att vi flyger en tur över Gävle. Sen så får vi helt enkelt landa på Gävle flygplats istället. Det är tråkigt, men det är så vi får göra. Trots allt så är det till Gävle som våra passagerare ska till. Så det får bli en kvällstur över Gävle helt enkelt. Och sen på väg in mot flygplatsen. Verkar finnas någon annan som flyger här i området, vilket är trevligt. Slipper vara ensamma i luften över Gävle. Alltså saker blir jäkligt mycket vackrare när lamporna tänds och solen håller på att gå ner och allting sånt.
Det är då man verkligen... Jag borde egentligen ta ett varv över någon större stad nu, men vi kan stänga ner VFR-kartan. Jag tror jag har hyfsat bra koll på vart flygplatsen ligger from now on. Så här har vi då alltså Gävle och motorvägen som passerar precis utanför orten. Sen så har vi hamnen där uppe, gissar jag. Jag har bara varit i Gävle en eller två gånger, så allting ni hör mig säga om staden är att betrakta som ren och skär spekulation. Vi kan ju ta en liten vända över öarna där ute. Och den lilla marinan har vi där nere. Och när vi väl har tagit en vända runt så går vi in för landning på Gävle flygplats. Det blir dessvärre inget Söderhamn, utan vi får helt enkelt nöja oss med den flygplats som finns. Det är ändå rätt imponerande att titta på utsikten här och se Östersjön där borta. Det är nästan som man vill flyga till Åland, men det får vi göra någon annan gång. Kanske rent av lite en flygning via Åland. Stockholm-Helsingfors via Åland. Det låter som någonting roligt. Så, Novel Air 3537 svänger just nu runt och kommer att gå in för landning vid Gävle plats. Vi ska snart anropa tornet, så ska vi också rapportera in vilken bana vi vill landa på. Till våra passagerare här så vill vi tacka för att ni har flugit med oss och spänt fast er noga, därför att piloten är inte känd för sina egenskaper när det kommer till landning. Tillbaka nearest airport list, Gävle Sandviken, select a runway. Och då borde den banan vara runway 18. Och announce full stop landing. Announce position. Echo Sierra Sierra Kilo, traffic Doppler 35371 miles northeast, 800 feet inbound to land runway 18. Där har vi det andra planet som just nu verkar flyga väldigt lågt över Gävle. Vi tar ut lite höjd. Drar av på gasen lite. Jag kan se flygplatsljusen där borta. Echo Sierra Sierra Kilo, traffic Doppler 3537 is on final runway 18 to land. Klaffar.
landningsställ. Cabin crew, prepare for landing. Rör av på gasen lite. Vi vill inte krocka in i stolparna direkt. Sätt henne på marken. Bromsar. Bra bromsar i kärran. Vi svänger av och går mot parkeringen. Passagerarna har förhoppningsvis fått en trevlig och intressant flygtur mellan Uppsala och, eller sagt, förlåt, Bromma via Uppsala till Gävle. Jag vet att jag lovade att jag skulle ta begäran efter det här, men fan vet om jag orkar. Frotten har alltid funkat, Mogson, och multiplayer i det här spelet är lite annorlunda. För man kan ställa in att man kan se alla andra spelare som inte har valt att inte bli sedda, så att säga. Så att alla spelare som inte har valt group only eller motsvarande, de ser du. Sen så kan du inte interagera med dem. Du kan inte krascha in i dem eller någonting sådant, utan det hela är väldigt vänligt på det viset. Så vi taxar väl fram till terminalbyggnaden och parkerar precis här. Att taxa med det här planet var ju lite underhållande sådär, men ja, så. Så, då får det helt enkelt räcka så. Så kan vi snacka med ATC:n om clear of runway. Echo Sierra Sierra Kilo traffic Novlair 3537 is clear of the runway. Och med det så tackar jag er för en god kväll.